Og nå får de være snill mens vi venter på reaksjonen fra kritikere og publikum og fortelle litt om denne Semmelweis, som altså, så vidt jeg forstår, avskaffet barselfebren. Ja, han gjorde det. Og det som synes jeg er det aktuelle med dette i dag, er den enorme motstand som oppstod overfor Semmelweis teori og synspunkter. Hans ønske var å bli alminnelig landsbylege. Men så kom han innom i sin studietid på en gynekologisk klinikk og oppdaget at på den ene avdelingen hvor det var jordmødre, der lå dødelighetsprosenten meget lavere. Og på den avdelingen hvor det var studenter, der lå dødelighetsprosenten på 32. Og i motsetning til fornuftige mennesker så brukte han hodet til å tenke med. Og kom til at det måtte være en sammenheng. Å bevise at beviset er et bevis. Og bakgrunnen er da den at på studenteravdelingen, der hvor de hadde 30% mortalitet, der kom studentene direkte fra disseksjonen. Altså de hadde da arbeidet med likene, med de som var døde dagen før, og de tørket seg av på jakkeærmer eller forkle og gikk rett inn og undersøkte de nye innlagte. Det vil altså si at de førte sykdommen på den mest eksplosivt smittsomme stadium direkte over fra de døde til de levende. Og han forlangte da at man skulle begynne å vaske hendene med såpe, for det gjorde nemlig jordmødrene. Såpevann? Å nei, herre doktor. Det må nok skarpere saker til. Ja, men hva bruker de? Vet ikke herre doktoren det? Klor, selvfølgelig. Eller rettere sagt klorkalk oppløst i vann. Virkelig? Det har jo vi dotømmere brukt i minst 100 år. Og så forlangte han at studentene, når de kom fra disseksjonsbordet over til sykeavdelingen, skulle vaske seg i klorkalk. Og da var han, som jo altså fra naturens side var dypt antiautoritær, og mann for å stå over sine... Han var ikke mer enn... Han var 27 år gammel da han gjorde. Det kan man også tenke seg et par minutter om. Altså en mann på 27 år som gir faen i hele verdens medisinske standpunkt og sier at det er jeg som har rett og alle de andre tar feil. Da sank dødeligheten nesten til null i løpet av noen dager. Og alle var rasende over det. Så fikk han sparken på ny. Semmelweis er et stykke som er full av rebelske, fanvolske lyst til å smadre det hele, ikke sant? Til å vise den pene mentalitet som kveler alt ny som kommer. De nektet å prøve hans metode, de nektet å lese hans skrifter. Det er nøyaktig som da man ved Vatikanet i sin tid nektet å se gjennom Galileis kikkert. Kjernen i det hele er at jeg tror hver generasjon i grunnen vil møte på meningsdannelser som er størknet og er blitt stående, så å si, støpt i gips. Og disse avstøpningene av meningsdannelser må knuses før man kan komme videre. Nei, du vet, utover på 60-tallet så oppstod det en slags ungdomsrevolusjon, en slags ungdomskultur som etablerte seg en gang. Kritikk mot foreldregenerasjonen og opprør mot den kalde krig og alle disse fastlåste disse posisjonene som folk i etterkrigstiden har hatt. Og når han da greide å formulere dette opprøret, så er det klart. Jeg tror at de verdensomfattende, helt igjennom berettigede opprørene mot autoritet blant studenter og annen ungdom, er helt nødvendig. Og hele vårt samfunn vil i løpet av forhåpentlig dette århundre, men det kommer jo århundre antagelig efter dette også, hele samfunnet må simpelthen legges om i retning av menneskelighet og fornuft.
Och jag hade dem med på i timmarna mina på försöksgymnasiet. Maken till succé har han väl aldrig varit. Jag måste köpa export till honom, men han satt och drack export, men eleverna hade vagglat sig runt hela rummet och var så begeistrad för honom. Och då följde han sig väl. Jag kan huxa hur lycklig han såg ut. Den våkne del av ungdomen är ju faktiskt mycket aktiv, och det är klart att den aktiv på den måten den är vill den nog inte vara hvis den inte mente att det faktiskt lot sig göra för andra världen. Det var det som var viktigt för ett människa, det var helt på sig att etablera sig själv som individ och bli stående där och greja sig liksom, och inte gå in i alla dessa flockarna som det är så lätt att gå in i. För att då, det som skedde då med ungdomsupproret, det var att det var steriliserat och gick in i flocksystemet och du fick AKP och allt det här. Men denna protest från ungdom och från studenter i särdeleshet i alla andra land har varit antiautoritär, så har man, alltså hvis man kan kalla SUFs hållning idag för en protest, så är den autoritär. Hon han i kort avsnitt riktigt nog om massen. Han hade ju en angst för massen som var en sida av hans anarkism som på en måte han selv aldrig kom helt till bunns i. Det var ett problem som förföljde ham. Det var på en måte anarkistens problem, nämligen motsättningsförhållandet mellan på den ena sidan friheten och på den andra sidan frihetens excesser. Vad man kunde vänta viss udyr slapp lös. Människor vill egentligen på en eller annan måte något gott, stort sett. Och så gör de nøyaktig det motsatte, stort sett. Men jag tror faktiskt att mänskligheten en gång kommer till att nå sitt egentliga mål, nämligen att dela denna planeten som naturligtvis från natursida är fälleseje. Att det verkligen blir ett fälleseje. Alltså före eller siden vill man uppleva att mänskligheten kan bo samman på denna kloden i frihet och broderskap och rättfärdighet. Men vägen dit vill bli meget lång och meget blodig. En gång var guldet, pengarna, jordens förbannelse. Men idag drar det sig om olja. Och i verkligheten är det krigen som avgör allt. Vi har idag ingen annan målstock. Rätt är makt och makt är olja. Idag är all verklig politik en kamp om oljan. Stillheten. Jag skrev den i Algerie efter franskmännens nästan ofattligt brutala. Alltså den tyska ockupationen som vi känner är ju bara smörrebröd samlingt med vad franskmännen presterade i Algerie. Och begravde hela familjer, levande och sånt. Visst att en vilken som helst bra fransk familjefar var i stand till att bruka elektrotortur på fangen efter att de hade vänt sig till det. Så länge man tänker europeisk är man medskyldig i förbrytelserna. Intill man har lärt att tänka ueuropeisk står man i det ondes tjänste. I första omgång kan det vara vanskligt nog att sluta med att tänka nationalt. Så klarar man det. Man går över till att tänka i världensdelens, rasens begrepp och fördomar och vrangföreställningar. Så drejer det sig om att se Europa och hela den vita kultur från utsidan. Till slut må man se planeten utifrån. Alla kulturer må ses med avståndens perspektiv och misstankens skärpade blick. Den revolution som trängs må bli en omvältning från bunden av. Men för vi kan göra den må vi veta vad ett människa är. Det vet vi förelöpig inte. Jag tror inte Bjørneboe någonsin det fant något egentligt svar, men han strevet med problemet. Och gestaltet gav det form i denna trilogin på en måte som väl må betegnes som hans ypperste verk. Stillheten handlar då egentligen om stillheten för stormen, det vill säga för revolutionen kommer.
Den behandler et tema som er alt for lite kjent, nemlig kolonialhistorien, og går langsomt fra kolonialhistorien over i de revolusjoner som foregår, og som efter hvert vil... Altså, verdensrevolusjonen er jo i full gang i dag i virkeligheten.